Berätta Henok, hur har dagarna varit sen Örebro? Alla väl har varit lite ivriga att få spela nästa match och bevisa att vi kan ge bättre resultat än vad vi gjorde mot Örebro. Det var lite konstigt med Örebro-matchen med att vi tyckte att vi spelade bra men fick inte till målen och vinna matchen. Så att, ivriga för att presentera oss själva som ett bra lag inför Häcken-matchen. Ja, nu väntar Häcken. Vad tar ni med er från Örebro-matchen till den? Jag tror vi tar med oss första halvlek i alla fall. Att vi spelade bra, både försvarsspel och anfallsspel, och det kändes som vi var framåtlutade i allt vi gjorde. Så att kan göra det på Friends med det tricket som våra fans kan ge oss på onsdag, så tror jag att det kan bli en bra kombination. Vad tror du är nyckeln till Häcken-matchen? Häcken är ett bra lag. De har börjat bra i år, är i cupfinal, och det är väl i år som de känner själva att de ska gå för toppstrid. Så att, det kommer vara en match där kanske inte fram och tillbaka kanske inte gynnar oss så mycket. Men vi ska nog försöka ha en taktik som stoppar dem, samtidigt som vi ska också tänka på hur vi ska spela vårt sätt att spela fotboll. Så att, det gick bra förra året och förhoppningsvis så kanske vi kan trycka på lika mycket som vi gjorde mot Örebro mot Häcken i första halvlek. 90 minuter nu senast mot Örebro, hur känns formen för egen del? Det har stegrat uppåt. Kändes bra mot Sirius på inhoppet där. Kändes bra mot Örebro. Trots att det var konstgräs. Men känner mig fräsch. Så att, nu Häcken så är det ju gräs och på hemmaplan. Så att, det kommer nog bli bättre tror jag än vad det var mot Örebro. Men formen känns riktigt, riktigt bra faktiskt.